hittar du på en hemsida, sverigeslagen.se, och där hittar du alla rapporteringar om den här avgasskandalen och allt vad det har blivit för Volkswagen och bilbranschen i stort också. 10 år efter mordet på oljemiljonären i Fagersta. Det var ju inget vanligt mord, utan det här var ett bränsle. Kanske är jag. Ja, det var det. Så du stod där på festen och hade någonting som varit inne till att du såg en ansikte här. Så det här är mitt face nu när jag inte har vunnit de andra kapitlerna. Ja, lite så. Ja. Nej, det är snabbt. Det var...